Dagens Nyheter växeln. Ja, jag kan koppla mig till annonsavdelningen. Koppla till en säljare här, varsågod. Ja, tack. Ja, hej. Det här är... Och jag ringer för jag skulle vilja fråga lite. Jag skulle vilja sätta in annonser för Alternativ för Sverige i DN. Går du att göra det? Ja, okej. Det står om en hel del. Det är programmatic grejen senast. Jag vet inte om du läst om det. Ja, jag hörde någonting om att de hade blockerat lite grann. Men jag vet inte riktigt av vilken anledning. Men jag skulle vilja se till att jag är bara annonssäljare. Men vi är styrda från redaktion. Så att det är deras beslut helt och hållet. Och det kommer aldrig gå tyvärr. Alltså. Så det är bara det enda jag kan säga. Okej. Okay. Så redaktionen har bestämt att Alternativ för Sverige får inte annonsera? Ja. Okej. Okay. De har varit väldigt tydliga med det. Så att, my hands are tied. Okej, okay, jag förstår. Och det kvittar hur mycket man betalar, eller? Ja. Det skulle jag säga. Okej. Okay. Jag är ledsen. Jag vill ju sälja annonser. Ja. Vad tycker du rent demokratiskt om det beslutet? Ja, men det är jävligt. Men jag har inget säg. Tyvärr. Okej. Okay. Det är så de arbetar. De har varit väldigt tydliga med den kommunikationen. Så. Tråkigt, absolut. Ja, det är trist. Det är ju alltså odemokratiskt då. Det är ju tråkigt att inse det. Ja. Ja. Jag tackar så mycket för tack för att du ringde. Ja, tack. Lycka till. Tack. Hej. Hej.